Dracula, vad är det dräckiga namn? Säg mig! Säg mig nu! Vad gör du? Ska du slappa till mig på kinden eller? Hörru du, ta den här lilla lovade äckorna alltså! Vi har inte gjort dig någonting dumt alls förutom att kasta dina äckliga superrappar och rumpan! Superrapp-rumpan! Hörru, kan du plocka upp den här snuskiga sopsäcken? Den ser väldigt äcklig, den stinker, usch! Det är den värsta bajsblöjorna där i! Som du har bytt på Mavis, bebis-Mavis. Alltså, inte bebis. Inte längre i alla fall. Hörru, Drakulle, jag sticker hit upp. Eller Drakulle. Drakulle, drucker, backar, backar. Vi har en nyckel, just det! En nyckel. Vi hade 5000 nycklar. Stäng inte dörren, tack. Du får inte komma in här. Hur har du gett i lådan här, eller? Hallå! Det finns ju... Oh, nu är det kört. Satan. Drakulle kommer efter mig! Är du kvar eller inte, Drakulle? Ah! Hej! Kom efter mig om du kan då. Du kan inte... Satan, nu är det kört. Har det så ont, ont, ont? Varför är det så ont, ont, ont? Kan jag dra till mig där? Nej, men soptunnan ska dra till mig. Hörru, vad gör du, Drakis? Dra åt hjärta, han flyger upp. Som en fladdermus! Superstegen stegar han upp. Fast det ser väldigt konstigt ut det där sättet du flyger på. Hörru, puckos, puckos! Jag drar in i ett hus och tittar mig omkring. Ifall jag kan hitta någonting, det finns kanske ingenting alls. Bajsblöjbor överallt. Varför är det så många lådor som är tomma? Kan inte någonting vara fyllt med massa godheter? Jag tror att det finns en nyckel här borta. Jag spelar den här kortan någon gång förut och så tror jag att det finns en nyckel här. Yes baby! Drakis, jag snodde din andra nyckel. Den första var blå, men du är grå. Du kan inte fatta vad jag gör med dig. Du, Dracula, är det så här man parkerar en bil? Vart lärde du dig det här? Vad skulle vi körskollärare säga om det här? Fast du behöver ingen körkort, du kan ju flyga, eller hur? Eller är det bara påhittat att du kan flyga? Jag tror det bara hittar på. Du är en fuffen snubbe, fuffar runt och jag fuffar hit, du fuffar dit. Det luktar majsa bajs i hit och jag vill inte lukta någon mer, nej, nej! Haj? Jag vill inte ha någon haj. Hajar du inte att du vill ha någon haj, eller? Dracula, hajar ingenting. Kan du ha hajar också? Hör du till loserhaj? Vattnet är för lågt. Vilket loservatten alltså. Vad ska vi ha här borta då? Finns det någonting här borta då? Så, nu är vattnet till is. Jag frös i rumpa i en ison! Oj, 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 vad du är rumpig! Och där har vi ett maskineri som behöver stoppas. Men vi har ingenting att stoppa det med. Då ska vi ta och stoppa upp någonting. En dörr, det går inte att lyfta den. Det går inte alls. Jag kanske kommer ta sådana hajen. Tack. Jag sitter fast, satan! En bucket. Tack för inken, granne nebur, granne nebur Drakulle. In. Nej, men in med dig! In! Haha, jag trashar maskineriet. Aj, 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 vilket proffs jag är. Jag är så proffsig, så proffsigheten har inget namn. What? Men kan du gå ut där? Tack, tack! Grön nyckel, jag vet inte om grön nyckel. Det där är ju inte ett nonsensrum, det behövs inte. Ingen någonsin för mig, tack. Dracula! Drakulla. Drakulla. Drakulli. Nej. Det är så tomt på tillbehör. Hur heter det här överallt? Jäklar. Nu är det kört. Men spring då! Man kan inte springa för en vampyr. Det är helt omöjligt. Din möjliga vampyrskunkande, illaluktande trubbelsnubblare. Nu är det. Upp på stegen. Hej då, tjabba, tjabba, tjena, hej då på! Jag tar den här kameran med mig, jag vill ha den. Nej, jag vill inte ha den, jag vill smasha den andra kameran. Men jag skulle ju inte hit, satan, jäklar, rumpel i dumpen. Men det är lugnt. Vi kanske hittar till det här stället igen. Men just det, just det! Men varför tog jag inte kameran med mig? Jag behöver ju kameran. Ta den. Men vad pysslar du med? Kan du sluta pyssla och börja pyssla istället? Pyssla på pysslet, det är det bästa. Vi kan göra så här, vi kan buffelurva ut den här. Om man trycker in en sak här.
Ibland så kommer grejen ut. Genom att kameran trycks in. Men det måste göras på korrekt sätt, annars är det okorrekt. Okorrekt är inte bra, inne. Såja, ut med hammaren också. Jäklar, det måste vara större än vatt tror jag. Den här saken är för saklig. Satan! Kan jag få mer hammare, tack? Jag ska hamra lite med Dracula, ska lära sin... Han ska lära mig sina trick. Den är ute. Det är nästan ute, kom igen du hammar Hammarsson! Såja! Oj, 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 vilken rimbusig jag är! Jag säger ett, två, tre. Jag bajsar på min hammare och hoppas att den... ska vi inte... Nej, varför har jag fått så många... Satan alltså. Nu ser jag fick inte jobbigt ens nära dörren. Jag fick vatten i alla fall en bort! Jag ska öppna dörret! Sådär. Nu fixar jag biffen! Åh, oh, jag gick rakt över den. What? Hur var det möjligt? Allting är möjligt, att Dracula är här. Allting är möjligt, för han dricker möglig ost. Dricker möglig ost? Den möglig osten fyllde mitt svalg och den sa hej på dig, jag ska vara din nya kavaj. Va? Vad är det som händer? Det står exit, vad betyder det? Jag kan inte säga engelska. Men just det, nyckelkort. Och det är uppe på plattformen som vi måste platta upp oss på. Annars blir vi tillplattade. Dracula! Vart är du? Jag ska göra det med kameran och se mig. Kameror, titta på mig! Nu är det kört. Det är inte kört för jag har ätit gröt. Den var god med massa kanel på. Nu ska jag försvinna härifrån. Jag ska ta trappan upp och heja hojo. Men vänta. Vänta. Jag hade ju redan gjort det jag hade gjort. Och vad händer sen då? Och sen sätter vi av med kameran. Kamerorna av, kamerorna. Kamerorna la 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 la. Ah! Jäklar! Rumpa! Skuggen! Sunken! Sorken! Men...